Elin G. Håkansson är doktorand i konstvetenskap vid Stockholms universitet. I sin avhandling undersöker hon den privatägda trädgården vid 1900-talets början. Vad finns det för estetiska och kulturella idéer kring trädgården som fysisk plats? Elin G. Håkansson, välkommen hit. Tack så jättemycket. Jättekul att vara här. Trädgårdsintresset är ju väldigt stort i Sverige idag. Och på din forskning förstår man att det här är absolut inget nytt. Så här har det varit väldigt länge. Absolut. Varför just trädgårdar? Jag har fastnat för trädgårdar för att det är, lite grann som du säger, det är en verksamhet som, en sysselsättning som vi har hållit på med under så lång tid. Vi har ju levt liksom nära naturen och vi har stegvis börjat ordna naturen omkring oss på ett särskilt sätt och med olika ideal och idéer som de grundar sig i. Så det är lite grann det där sambandet som jag tycker är spännande. Och dessutom så hade jag, när jag började läsa konstvetenskap från början, så var det just i en trädgård som jag bestämde mig för det. För att jag kunde se att här har någon tänkt, här är någon som har bestämt att det ska vara på det här sättet och vill förmedla någon slags känsla i den här miljön. Vilken trädgård var det? Det var en herrgård ute på Ekerö, Kaggeholm faktiskt, där jag jobbade också en period. Men där väcktes någon slags nyfikenhet att det var så uppenbart att trädgården och byggnaden hängde ihop. Även fast det var från helt olika tidsperioder så var det liksom, här fanns en idé och den blev jag helt nyfiken på. Så det var så det började. Mm. Böcker om odlingstips och trädgårdar är ju rena bästsäljarna idag. Men det har också varit det länge, förstår man också, att som du har använt källor från 1800-talet så som påminner om de som finns idag. Vad var det som hände och hur kom sån här litteratur ut till allmänheten? Ja, under 1800-talet, jag fokuserar i min forskning på efter sekelskiftet 1900. Men det är ju en längre tradition än så. Så jag blickar också lite grann bakåt. Och trädgårdslitteraturen för gemene man kommer någon gång under början och mitten på 1800-talet. När läskunnigheten ökar och tryckmöjligheterna blir annorlunda också och bättre. Och det är också ett initiativ från hushållningssällskapen och att sprida information om hur man bör odla på bästa sätt för att öka produktionen framförallt och livsmedelsförsörjningen. För du skriver ju också att en av den tidens stora frågor var hemmets betydelse för individens välmående. Mm. Det här tänker jag är en fråga som lite grann har gått förlorad idag. Vad kan vi lära oss av den frågan från den tiden? Oj, det är en jättebra fråga. Det är under 1800-talet med den borgerliga klassens framväxt så blir det ju en annan typ av relation till hemmet. Det blir en, om man pratar i en viktoriansk mening, så är det ju verkligen en särskillnad mellan hemmets sfär och världen utanför. Och det är ju en längre tradition än så, såklart. Då blir det extra tydligt att man vill också synliggöra den skillnaden lite mer. Och då lägger man också lite mer vikt vid just hemmets utformning. Och hemmet som kvinnans plats, då blir det också hennes uppgift att ta hand om och gestalta hemmet. Men när du säger att man då gjorde större skillnad på den privata sfären, hur var det innan? Hur ser övergången ut? Nej, men under 1800-talet så blir hemmet, begreppet hem laddas med en annan innebörd. Och det är någonting annat än bara tak över huvudet. Och familjen blir också väldigt viktig. Och familjens del i det större samhället. Familjen som liksom en kugge i maskineriet. Och då läggs också fokus ännu mer på hemmet. Och välartade familjer i den lilla, liksom, lilla skalan och ut på samhällsnivå. Så att det är hela tiden de här rörelserna mellan olika nivåer, kan man säga. Ser det likadant ut på landsbygden som i staden på den här tiden? Nej, det är klart att det finns skillnader. Och i lantbruksmiljöer så har man ju alltid hjälps åt. Och det finns liksom inte samma uppdelning kanske mellan en offentlig sfär och en hemmesfär. För att det går ihop mer. I staden så blir de distinktionerna väldigt mycket tydligare. Så är det ju. Det här avhandlingsprojektet som du håller på med just nu, det är väldigt ambitiöst. Och du tittar specifikt på tre frågeställningar. Som jag tänkte att vi tittar närmare på de här. Nu med min förenkling så är det första frågeställning. Hur kommer det sig
under den här tidsperioden som du tittar på, att allt fler intresserar sig för populariseringen av privatägda trädgårdar? Ja, men det är en jättespännande fråga tycker jag, för att den säger någonting både om trädgården som plats. Vid den här tiden efter säkerhetsskyddet så är det många fler som får tillgång till en trädgård. Och om en trädgård tidigare har varit någonting som har varit förbehållet de övre samhällsskikten och det fortfarande heter trädgård, så händer ju någonting med vad en trädgård är. Och den frågan tycker jag hänger ihop med det där. Vad är det för typ av trädgård som vi pratar om när vi pratar om det vid den här tiden, och hur förändras det under den här tiden? På vilket sätt organiserades det privata trädgårdsrummet? Ja, det är det som är liksom den konstvetenskapliga inriktningen här, kan man säga. För det är ju rum vi pratar om. Avgränsade ofta med staket eller häckar. Och sen händer det någonting där innanför som är gestaltat eller organiserat på ett visst sätt. Utifrån preferenser eller behov. Och det säger ju någonting också då om vad man vill att trädgården ska vara för typ av plats. Och vad man vill att den ska göra för de som vistas där. Den frågan liksom fångar upp de aspekterna av trädgårdsrummet. Inom den frågan tänker jag på, när vi säger trädgård, betyder det samma sak för en svensk som det gör i England eller Indien? Det där är en stor fråga. det är där det finns en, liksom en flyktighet. Å ena sidan är det ett väldigt självklart begrepp. Alla vet vad vi pratar om när vi pratar om trädgård. Men när man börjar gräva lite så ser man att det betyder väldigt mycket olika saker för olika personer. Det är väldigt individuellt vad en trädgård är. Jag skulle säga att bilden som de som läste den här boken till exempel, Egna hemsträdgården i början på 1900-talet, de kanske inte ens tänkte att de hade en trädgård, att det är en del av populariseringen. Att, ja, men det här, att ha en köksträdgård är någonting för alla till exempel. För att idén om vad en trädgård var kanske mer än åt herrgårdshållet eller den typen av miljöer. Så att det är en hela tiden en förhandlingsfråga, kan man säga. Det här kommer in också din tredje frågeställning i avhandlingen, att du tittar på trädgården i relation till klass och kön. Mm. Vill du berätta mer om det? Ja, men det hänger ihop lite grann med det jag precis sa. Att det är någonting som händer där. När någonting, liksom ett kulturellt fenomen har funnits och etablerat i en kontext, en social kontext, så händer någonting när det flyttas över till en helt ny. För under början på 90-talet så har vi egna hemsrörelsen. Vi har villastäderna som kommer. Vi har miljöer där fler får tillgång till en egen trädgård. Det tycker jag är väldigt spännande, vad som händer då med begreppet och de faktiska miljöerna. Vill man efterlikna det som är de större trädgårdarna, eller blir det någonting annat? Men det jag funderar på är, hur löste man det, alltså, just när man tittar på klassaspekten? Alltså, har du en stor herrgård och en stor trädgård, då har du ju anställda personer som löser det här åt dig. Om du har ditt lilla egna hem och din lilla trädgård och du ska lösa det här själv, det tar ju vansinnigt mycket tid att sköta en trädgård. Vad var det som gjorde att de här människorna helt plötsligt kunde frigöra den tiden? Det handlar ganska mycket faktiskt om den här odlingspropagandan som drar igång här. Som jag sa, med hushållningssällskapen under 1800-talet och framgent. Hushållningssällskapen anställde ju länsträdgårdsmästare som hade till uppgift att förmedla kunskap, förmedla växter också. Och ibland också vara ute och plantera i trädgården, så att man liksom fick sin trädgård anlagd på det sättet med hjälp av dem. Och hela syftet med det är ju att om du är sysselsatt från vissa håll då, om du är sysselsatt med att påta i din trädgård, då är benägenheten att vara ute på krogen eller dra runt på stan kanske mindre, för att du knyts närmare till hemmet. Det är den liksom idén som ligger till grund för mycket av det här. För att då blir den här familjeenheten hemma i hemmets lugna vrå påverkar också samhället utåt i förlängningen. Idag vill ju många vara lite självförsörjande med grönsaker och grödor, och det är en statusmarkör nästan idag. Fanns det någon liknande statusmarkör på den tid du tittar?
vad man odlade? Var det skillnad på mat och potatis och rosor och på samma sätt? Ja, men det jag tycker är fascinerande när man tittar på många av de här, den här rådgivningslitteraturen som kommer, så är det ju rådgivningslitteratur på en nivå som är väldigt grundläggande och liksom väldigt fokus på nyttoväxter såklart, för det är det som är det primära. Men det finns alltid blommor också. Du ska alltid lägga till en blomsterrabatt så att du också får med liksom det sköna och det vackra i din trädgård. Det är en väldigt viktig aspekt också. Och där blir det ju också ytterligare en form av nivåskillnad kan man säga, för att på ett sätt så är det ju liksom ordnandet av växter och föremål i en trädgård på en nivå är ju väldigt, det är samma sak oberoende av var du finns på samhällsstegen om man säger. Men beroende på vilka växter och vilka föremål och vilka material du använder, så där signalerar du någonting mer. Så att de liksom, skillnaderna där, den skalan är väldigt intressant. Men tolkar jag det rätt då att det fanns helt enkelt en politisk plan kring att liksom folk skulle kunna dels vara lite självförsörjande bara gällde grönsaker och potatis och sånt. Men dels för sitt eget välmående skull så behövde skönheten finnas där också. Ja, bland vissa så finns de här idéerna väldigt starkt. Att trädgården är en väldigt välgörande plats och att hålla på med jorden är väldigt nyttigt för människan. Både andligt och kroppsligt så att säga. Och de initiativ som tas sker ganska mycket på föreningsnivå och hushållningssällskapen som jag sa. Men det finns också utredningar och propositioner som pratar om vikten av att delta i trädgårdsutställningar till exempel för svensk hortikultur. För att ja, det är en viktig aspekt också. Att visa upp vad man kan och förbättra självförsörjningsförmågan hos individer. Jätteintressant hur det har rört sig eller och rör sig mellan olika samhällsskikt och olika personer. Du har med en bok idag från en kunglighet som intresserade sig väldigt mycket för det här. Skulle du vilja visa någonting ur den, hur det hon fokuserade på? Precis, och då pratar vi ju om kronprinsessan Margareta som ju var en engelsk prinsessa. Det här är den första utgåvan av hennes bok. Och den kom ut 1915. Och i den så har hon skrivit om Sofiero, hennes ställe, eller familjens ställe utanför Helsingborg, som de fick i bröllopsgåva. Där hon beskriver väldigt rakt upp och ner hur de har anlagt och jobbat med trädgården där. Och hon kom ju från det engelska kungahuset, där trädgårdsintresset har en lång tradition. Och hon var som ung också väldigt intresserad och deltog i trädgårdsarbetet med sin far på Bagshot Park. I den här boken så har hon gjort vissa skisser på planteringsförslag och även fotograferat mycket själv. Och fotograferat också i sin trädgård. Så hon verkligen är i sin trädgård och förmedlar sin kunskap på det här sättet. Som en glad amatör är hon väldigt noga med att understryka, men med ett ganska stor kunskap. Och det här är ju också då för att sprida vikten av att vara i sin trädgård och att skapa den på ett sätt som man själv tycker är tilltalande. Rent men estetiskt. Pratade hon runt i sin trädgård själv? Eller stod hon och pekade åt trädgårdsmästaren? Hon gjorde väldigt mycket själv. Sen vet jag inte om hon gjorde allt själv. Nej, Körde hon gödsel? Det tror jag hon gjorde. Och ogräsrensning. Och hon, var liksom, hon hade väldigt mycket den inställningen att man skulle också underhålla själv. Och det finns många anekdoter om de som kom och besökte kronprinsparet på Sofiero. Att efter middagen, ja men då gick alla ut och fick alla en kratta och en spade. Och liksom fick dra runt och hjälpa till. Och barnen naturligtvis också. Barnen hade ju en egen trädgård också på Sofiero. Så att hon var väldigt handgriplig å ena sidan. Men självklart var hon ju också den som gav instruktioner till trädgårdsmästare och till trädgårdsdrängar. Så hon gjorde inte allt. Och vad det gäller den här typen av visuellt material som du har använt som källor, du har ju en massa fina bilder med dig till exempel. Vad kan man utläsa från rena bilder som källa? Om jag tar det här exemplet, om vi fortsätter med kronprinsessan Margareta, så deltog ju hon, eller fick ju uppdrag att gestalta den kungliga paviljongens trädgård på den baltiska utställningen i Malmö 1914. Och den här vyn visar då den kungliga paviljongen och Blomstergatan som
leder ner mot ingången där. Och det här, en sån här bild säger mig väldigt mycket om relationen mellan just den här delen av utställningsområdet och resten. Tittar man på en större karta så kan jag ju se liksom vilka stråk den ligger nära. Det säger någonting om betydelsen, om det är liksom en mer undanskymd del eller om det är någonting som man vill lyfta fram särskilt. Och beroende såklart på upplösning och annat så kan man ju se till och med växtmaterial ibland på en del bilder. Och då får man ännu större förståelse för vad för typ av miljö som man har velat skapa helt enkelt. Och såklart själva planen, hur man vill att man ska röra sig, hur höga häckar är och vad det är för genomsiktlighet och så vidare. Så att det är ganska mycket man kan få reda på från ett fotografi, även om det är ett kommersiellt sånt som i det här fallet. För nu har vi pratat ganska mycket om växter och så här, blommor versus grönsaker, men det är ju inte allt som finns i en trädgård. Vad är det mer som behövs för att det ska bli en trädgård, den här platsen för familjens välmående? Ja, men det är ju dels en tillräckligt stor yta, att man har någonting, en plats att börja på. Och sen så är det ju det som är det spännande med trädgård. Det är många arkitekter och trädgårdsmästare som säger just det, att det är i trädgården du kan hitta ditt eget uttryckssätt. Där kan du bestämma själv utifrån dina behov och pengar, givetvis. Och det är därför trädgården ser så olika ut. För att man vill ha, en del vill ha mer gräsmatta och lekyta till exempel. Gräsmatta är någonting som diskuteras vid den här tiden också i de här mindre trädgårdarna. Som kanske ett inslag som inte är så nödvändigt, är bättre med att ha trädgårdsland. Men det är också vid den här tiden som vi får tennisplaner i de övre samhällsskikten och den typen av utomhusaktiviteter, utomhussporter helt enkelt. Så att det är väldigt mycket upp till var och en vad man vill skapa för typ av miljö. Det låter som en period där det hände väldigt mycket, att det förändrades saker och kom in nya influenser. Är det därför du har valt just 1900-talets början, eller är det för att det är ett inte så utforskat område? Ja, men det är flera aspekter såklart. Det är ju en period som jag har identifierat som en brytningstid med 1800-talet, men före modernismen och 1930-talet. Men som ändå förebådar det lite grann med hur man skapar områden och i stadsplanering och så, men även på liksom individuell nivå. Och sen så är det ju inte så mycket som har skrivits om det heller. Så att det är en väldigt dynamisk period som både liksom bygger vidare på 1800-talet men också blickar framåt mot en ny tid. Apropå gräsmattor. Mm. Varje gång jag ser Downton Abbey så funderar jag på hur i helskotta klippte de gräset på den tiden? Det finns det forskare som har tittat närmare på Gunnebo bland annat. Där har man genomfört hantverkslaboratoriet där har gjort studier på äldre gräshantering. Så jag är inte specialist på det. Men den första gräsklipparen tror jag kommer på 1830-talet. Den allra första. Så att det kommer ju där. Men annars är det ju med lie eller med andra typer av när man slår gräset helt enkelt. Och ska man ha en kort klippt, då är det många personer och många liar. Det är i alla fall inte så att de gick ut med saxar. Det hände säkert också, men inte på de större ytorna. Du skriver en hel del om Ellen Key i din forskning. Kan du berätta lite mer om hennes betydelse för trädgården? För Ellen Key så är trädgården en plats där du lär dig om naturen och där du lär dig om dig själv i förlängningen. Och det är också en plats som är viktig av den anledningen, för att du utvecklas som människa när du omger dig med en miljö som är vacker och där du också får jobba med kroppen samtidigt. Hennes egen trädgård på strand i Östergötland utanför Ödeshög, den fick hon ju ganska sent i livet. Hon levde ett ganska kringflackande liv under många år. Och det var just genom hennes böcker som hon kunde köpa den platsen och bygga sitt hus där. Och trädgården var väldigt viktig för henne där också. Men den har heller inte beforskats så mycket, så att det hoppas jag kunna bidra med i min forskning. Du skriver din avhandling inom ämnet konstvetenskap. Mm. Men du skriver också explicit att ingen vetenskaplig disciplin till fullo kan belysa ett fenomen. Vad skulle drömscenariot vara om man ska studera trädgårdar? Vilka olika vetenskapliga discipliner skulle vara perfekta? Ja, men det är ju, du utvinner ju kunskap på så många olika sätt. Och
i just en trädgård är ju både lager av liksom, det man kan säga som naturliga lager i växtmaterialet till exempel, men också de kulturella lagren. Så arkeologi är ju en väldigt viktig vetenskap just för att få fatt på strukturer som kan vara, liksom, ha gömts under tid, över tid. Och det jag hoppas att jag ska kunna bidra med är ju, ja, men det gestaltningsmässiga och hur man har tänkt kring de här trädgårdsrummen som faktiskt blir i kulturgeografi till exempel, så kanske titta mer på de sociala, ännu mer på de sociala aspekterna, och i botanik så tittar du kanske på vissa växtexemplar, och där tycker jag att man kan dra nytta av varandra snarare än att se det som konkurrerande områden, för att jag tror att med, om vi samlar vetenskaperna, de resultaten från, så får vi en mycket bredare förståelse. Absolut. Mm. Jag saknar den psykologiska analysen, ja, av det här. Funkade det här som man tänkte i början på 1900-talet, att folk skulle må bättre av att ha sin trädgårdstäppa och hålla sig lite hemma? Kanske inte på den skalan som man hoppades på. men det vet ju de flesta som har egen trädgård och tycker om det. Det bygger ju på ett eget intresse också, givetvis. Att man mår väldigt bra av att vara ute. Och det är mycket forskning som visar på det nu också. Från SLU till exempel. Att hur vi vistas i gröna miljöer och skogsbad och annat som är trendigt nu för tiden. Att det är välgörande för oss. För Svenska kyrkan har ju en massa sådana projekt. Mm. Där arbetslösa får komma och jobba i växthus eller på odlingar. Och sen så sparar man den maten som man får upp till folk som inte har råd att köpa egen mat. Och tydligen ska det här vara väldigt välgörande för de här arbetslösa personerna, ska uppmuntra dem att komma vidare. Ja, och även med utmattningssyndrom vet jag att det har fungerande metoder att få hålla på med jord och se någonting växa upp. Idag skulle jag säga att det känns vanligt att man flyttar runt grödor för att få andra grödor att gynnas av en viss sort. Att man jobbar mycket med det dynamiska, kan man nästan säga, i trädgården. Men när man tittar på humlegården och sådär, så odlade man väldigt artspecifikt humle just i humlegården. Var det vanligare för att man hade såna här artspecifika trädgårdar? Om man pratar längre tillbaka, så just en humlegård eller kolgård eller örtagård, det signalerar någonting vilken typ av växter som man odlade där, för att ofta låg de inte nödvändigtvis i anslutning till huset, utan det kunde vara liksom utspritt på ett större område. Men växelbruk, som du är inne på, att man byter ordningen på olika växter, det är ju en äldre kunskap också. Och det är någonting som naturligtvis finns främst inom jordbruket, men som genom de här böckerna överförs också till de mindre trädgårdarna vid den här tiden och lite tidigare också. Ja, är det så att man kan se en tidsbrytning i språket? Att när det är någonting som heter till exempel humlegård, då är det lite äldre. Men om man pratar till exempel om en köksträdgård, det är då man hamnar på din forskningsperiod. För då... Ja, närmare i alla fall. För under 1700-talet så sker en förskjutning där, kan man säga. Begreppet gård tappar i betydelse och ersätts av trädgård istället. Och då blir det också någonting annat. Inte lika uppdelat, utan det innefattar mer av ett paraplybegrepp, kan man säga. Och innehåller då olika delar. Kan fortfarande vara en trädgård, men ha en köksträdgård i trädgården, så att säga. Så att där är det en förskjutning. När vi ändå är inne på, återigen, tvärvetenskaplighet och språkforskning här. Vad är skillnaden på trädgård och park när man tittar på din forskning? Jag tycker vi är nästan inne på parker, även om det är trädgårdar. Ja, det är ju också en sån där klurig fråga. För det är ju, traditionellt så har ju en park haft betydelsen av en jaktpark eller en park där man har rört sig i en större skala helt enkelt. Så en definition, där kan man skilja på just skalan, att en park, större liksom yta är en park och en mindre är en trädgård. Sen kan man också vända på det och titta på, är det en privat sfär? Liksom en trädgård i närheten till hemmet, eller är det en park som Humlegården till exempel, som ju är en form av offentlig park. Så där har vi också en liksom, distinktion. Och sen så brukar man prata om att i det material som jag tittar på så är det faktiskt, har det att göra med omsorgen om växterna. Att de växter man odlar i en trädgård
kräver större omsorg. Du måste vara närmare och hela tiden vara där och vattna och hjälpa dem och pusha dem lite. Medan det som händer i liksom den större naturen så att säga, utanför ställer mindre anspråk på det sättet. Så att det, har, ja, det finns flera aspekter där. Elin G. Håkansson, tack för att du ville komma hit och förklara din forskning. Tack så mycket för att jag fick komma.